Jag ger en femma. Förlåt, men det här var så bra. Du blev drabbad. Ja, så fin. Alltså det är verkligen så här. Tänk att musik kan drabba oss. Ja. Och att komma ny. Det var så fin. Ja. Den här. Komma ny i den här tävlingen och våga uttrycka vad man vill göra med sitt nummer. Jag har fina harmonier, härlig melodi, men det är tråkigt. Har du ett hjärta? Ja. Av sten. Av sten. Ja. Jag är ärlig.